Mitt namn är Viktor Falk och jag är försäljningsansvarig på Kraman AB. Vi är Sveriges största producent av maskiner för självverksamma skogsägare. Idag ska vi presentera vår skördare Kranman 620S. Utvecklingen av denna maskin startade redan 2016 när Kranman var först med att ta fram en kombimaskin i småmaskinssegmentet. Denna maskin heter Bison 10000X och testades och kördes under ett års tid. Det hela landade i att efter flera ombyggnationer beslutades projektet att läggas ner. Kompromisserna blev för många och vi ansåg att produkttypen inte nådde upp till Kranmans krav på funktion och användarvänlighet. Istället togs beslutet att ta fram den första renodlade skördaren i småmaskinssegmentet. Utvecklingsresan på kombimaskinen gav oss mycket kunskap om vilka kriterier en välfungerande krananskördare bör uppfylla. Några av de viktigaste punkterna vi kom fram till är. En stark, parallellförd, renodlad skördarkran. Ett skördaregregat som klarar andra gallring Rymlig, tyst hytt med god sikt uppåt. Denna ska vara placerad nära kranen. Driftsäker och enkel att underhålla. Separata pumpar till varje maskindel. Fyrcylindrig vridstark motor. Kraftfull chassi med högre vikt. Stora vätskefyllda hjul. Aktivt midjelås och automatisk broms. Vi ska nu mer i detalj visa resultatet och hur dessa funktioner tillsammans gör Krammans 620S till det självklara valet för den självverksamma skogsägaren. Vi börjar med att gå igenom motorrummet och dess komponenter. Det första man slås av är rymden. Här har vi skapat ett motorrum som är lättillgängligt och mycket överskådligt. Då vår målgrupp är självverksamma skogsägare ska maskinen gå att underhålla och eventuellt felsöka själv. Utrymmet har möjliggjort att vi kunnat placera en kraftfull fyrcylindrig kubotadiesel på 1,5 liter. Den har ett högt vridmoment och låg bränsleförbrukning. En fyrcylindrig motor med ett högt vridmoment ger också möjlighet att ha flera individuella pumpar. Här ser vi konstanttryckspumpen från Parker på 28 kubik till skördoraggregatet. Anledningen till att vi kan ha en sådan stor pump är den inbyggda mekaniska effektkompensatorn. När pumpen kommer upp i fullt tryck minskar flödet för att inte motorn ska stanna. Sen har vi en hydrostatpump till bakdelen, hydrostatpump till framdelen samt en kugghjulspump för kran och styrning. Detta pumppaketet gör maskinen effektiv då samtliga funktioner kan köras samtidigt oberoende av varandra. Detta märks tydligast när aggregatet bibehåller matarhastigheten när kranen körs samtidigt. I slutändan resulterar detta i betydligt fler stammar per timme jämfört med andra maskiner i samma storleksklass. Här sitter även maskinens väldimensionerade bränsletank placerad. Med full tank på 70 liter räcker detta till 20 timmars körning då maskinen i genomsnitt endast förbrukar 3,5 liter diesel per timme på full gas. Här ser vi dieselvärmaren. 620 Pro eller Pro Plus har detta tillval på utrustningslistan. Värmaren är fjärrstyrd via app men kan också startas via tidur eller direkt startas. En Kranman Produkts kanske viktigaste del är just kranen. På Kranman 620 S sitter vår första renodlade skördarkran som är parallellförd. Här har vi lagt fokus på styrka och för en skördare optimerat rörelsemönster. Kranen lyfter 700 kg aggregatet vilket ger den styrka att hantera de mest besvärliga träden. Tillsammans med den starka svängen får du en kran du kan lita på. Styrkan kommer från kranens välavvägda dimension, de kraftfulla cylindrarna och det gjutna starka svänghuset. Kranen har en räckvidd på 5,4 meter. Att kranen sitter placerad långt fram möjliggör att man med lätthet kan göra instick i beståndet och få ytterligare några meters räckvidd. Väljer ni kranan 620S Pro eller Pro Plus så är kranen utrustad med krantilt. Krantiltens primära funktion är att ge kransvängen full styrka oavsett terrängens lutning då du kan ställa kranen vågrätt. Fler fördelar är att man kan nå träd som står bakom andra träd samt att lyfthöjden ökar. Kranmans 620S är en mycket smidig maskin som med sina 167 cm bredd nästan kommer in överallt. För att en maskin med dessa mått ska klara av att hantera stora träd krävs det att det finns en anpassad egenvikt och att denna vikt är lågt placerad. Av den anledningen är maskinens chassi konstruerat i 20 mm tjock plåt. Utöver att chassit är omöjligt att ta sönder ger det maskinen 900 kg lågt placerade. Lägg till de massiva boggarmarna som väger 200 kg styck så har vi grunden för denna stabila maskin. Tillsammans med gjutet svänghus, kraftfull midjeled och vätskefyllda bakdäck ger detta en maskin som väger närmare 4 ton. En maskin i denna klass kräver ett automatiskt midjelås och handbroms. I samma ögonblick som du släpper pedalen i hytten aktiveras midjelåset och handbromsen. Tack vare midjelåset uppnås tillräcklig stabilitet även i de besvärligaste lägena. Detta medför att du kan köra kontinuerligt och säkert utan onödiga avbrott och inga stödben kan glömmas vare sig uppe eller nere. När Kramans 620S utvecklades var den viktigaste punkten en riktig skördarhytt. Den skulle ha bra sikt, hög komfort och låg ljudnivå. Resultatet blev långt över förväntan i alla avseenden. Många vet att det är viktigt att även se trädets topp när man gallrar. Det är där beslutet fattas om vilket träd som är undertryckt och som ska gallras bort. Med den välvda framrutan och en invändig totalhöjd på 190 cm så ser man allt som man behöver. I den luftdämpade stolen sitter man mycket komfortabelt och med den oslagbart låga ljudnivån som vid fulla varv är uppmätt till 67 decibel så kan man höra på radio eller på tystnaden. Vi har alltid värdesatt tillförlitlighet och husar en viss försiktighet gentemot avancerade datastyrda hydraulsystem. Därför har vi valt tillförlitlig servohydraulisk kranstyrning vilken du med stor precision manövrerar via spakar i armstöden. Kupéns härliga klimat kommer från ett takmonterat fläktsystem i ProPlus-maskinen. Övriga maskiner har ett fläktsystem i instrumentpanelen. Båda blandar inomhusluften med friskluft utifrån. Väljer du maskinen i proplus utförande så är även AC monterat. Kranman 620 S har sex hjul. Det sitter 400 hjul både bak och fram. 15,5 tums fälg fram och 22,5 tums fälg bak. Anledningen till att vi valt så stora hjul är att få bra bärighet och hög markfrigång samt god förmåga att ta sig över hinder. Man kan som förare välja mellan tvåhjulsdrift och sexhjulsdrift. Detta eftersom vi har Robsondrift på framhjulen. Tvåhjulsdriften ger ett ytterligare mindre markavtryck och kan användas vid mycket känsliga underlag. Maskinen har sexhjulsdrift på lågväxel och tvåhjulsdrift på hög och transportväxel. På transportväxeln går maskinen i 10 km i timmen. robson ger också möjlighet att enkelt transportera skördaren på dollyvagn. På under fem minuter är det lastat och färdigt. Detta är en smidig och kostnadseffektiv metod att flytta sin skördare. Ekipaget klassas som efterfordon och får transporteras i 30 km i timmen. Ett stegmatat aggregat är det enda alternativet utifrån den motorstorlek vi valt åt maskinen. En större motor hade gett andra möjligheter men då även ställt krav på direktinsprutning, AdBlue, partikelfilter, större pumpar med mera. Detta hade också fört maskinen till en annan prisklass. Ett stegmatat aggregat har hög tillförlitlighet och styrka. Det finns många producenter och stegmatare och efter noga tester och genomgång föll valet på Jobo ST50. Vi anser att detta aggregat motsvarar våra krav då det har hög styrka och väl genomtänkta lösningar. Såglådans placering är ett exempel på en genomtänkt lösning. Här sitter den förskjuten vilket resulterar i att brytmånen hamnar i fällriktningen. Detta motverkar att svärdet nyper och förhindrar risken med att trädet ska falla åt fel håll. Jobo ST50 är utrustat med genomsågningsskydd. Detta innebär att aggregatet känner av och stoppar när svärdet har sågat igenom stocken. Genom Genomsågningsskyddet avvärjer skador på kedja och svärd samt förhindrar att svärdet hamnar på fel sida av stocken. Jobo jobbar även med ett kvisttryck med en rörlig övre kniv istället för en öppningstid, vilket gör att oljans temperatur och varvtal på motorn i stort sett inte har någon betydelse på kvistresultatet. Jobo ST50 fäller 30 cm och kvistar 25. Detta ihop med våra kraftfulla pumpar gör det möjligt att även hantera andra gallningar effektivt, vilket vi anser är viktigt då den självverksamma skogsägaren därmed kan ta hand om alla sina gallringar själv. Handhavandet av aggregatet är mycket enkelt. Efter att ha valt träd Greppar du trädet med hållarmarna, fäller med ett knapptryck, trycker på mata-knappen och aggregatet matar till den förinställda längden. När aggregatet har upparbetat den valda längden stannar det. Efter att du valt att såga startar du matningen igen. Totalt finns det 36 valbara längder fördelat på 6 trädslag. Minnesplatserna kan ändras till önskade mått. En annan viktig punkt när man ska vara i skogen en hel dag är förvaringsmöjligheter. Efter en noga genomgång av behoven har vi skapat plats för allt vi har kommit på. Utvändigt sitter det ett väl tilltaget och skyddat förvaringsfack vid varje bakhjul. Här kan verktyg, hydralslangar, kedjor mera förvaras. Invändigt har vi fack i både dörrar, bakom stolen och ovanför instrumentpanelen. Har du vägkanter som är genväxta med sly och mindre träd eller andra otillgängliga gräsytor som behöver klippas? Då kan vi erbjuda en 100 cm bred slaghack som är producerad av det italienska märket Sanon. Den är mycket robust byggd och efterlämnar ett fantastiskt resultat. På instrumentpanelen finns en knapp som låser midilåset, vilket möjliggör att du kan köra framåt med maskinen samtidigt som du har kranen ut på sidan. Övriga praktiska tillbehör är en 125 liter stor dikeskopa, energigrip som klipper 15 cm grova träd och ett röjaggregat. För att en Kranman 620S, liksom övriga kranmanprodukter, ska skall bibehålla sitt höga andrahandsvärde har vi skapat en så mekaniskt styrd maskin som möjligt. Detta innebär att bortsett från den enkla datorn till aggregatet finns det ingen datoriserad elektronik. Detta medför att maskinen är lika driftsäker och enkel att underhålla både nu och om 20 år. Vi hoppas att filmen har varit informativ och att ni nu vet varför Krammans 620s är det självklara valet av skördare vid första och andra gallringar. Vid fler frågor eller om ni önskar provköra, tveka inte på att kontakta oss eller någon av våra återförsäljare. Tack så mycket!